faktiskt hem. Inte alls fåfäng. Karl Brandhjelm heter han och är Eskilstunas mest älskade människa. Nej. Rullar vi? Får jag bara... okej. Okay. Vad är ni rädda för? Vi ska bara fråga om Karl Brandhjelm. Vad här är Karl? Ursäkta mig, damen. Vet ni möjligtvis en Karl Brandhjelm är? Ursäkta mig. Ursäkta mig. Får jag bara ställa en fråga om Karl Brandhjelm? Ursäkta mig. Jag undrar om jag kan få ställa en fråga om du vet vem Karl Brandhjelm är? Ja. Jo, han är... Han går där med sin cigarr och visar er allt hur han har där hemma. Och det är mycket, mycket grejer där hemma. Och... Jag har bara hört om glöggpartyn och badkar och diverse där. Har du hört om badkar? Ja, att han har glöggen i badkar, det är inte det mest hygieniska kanske. Det... Han är ju en speciell människa som röker cigarr och har julgran året om i huset utan barr. Jaha. Han badar ju utanför sitt hus, hoppar i ån och badar året om. Hur ren är ån? Den är inte ren. Hur ren är Karl? Nej, det är inte han heller. Knäpp på galen, ja. Alltså mitt inne i centrala Eskilstuna där ligger. Det är ju fantastiskt. Det är precis som Kristian. Marika tror jag till det här. Oj, det är mörkt här inne. Det känns som att gå in i en annan värld. I en annan värld, ja. Hallå där! Hallå själv! God dag, Filip heter jag. Fredrik heter jag. Jaha. Trevligt att råkas. Det heter jag. Du, jag tänkte sätta på en liten mygga, en sån här mikrofon om det är okej. Varsågod. Det är så mysigt här hemma, måste jag säga. Ja, det är otroligt trevligt här. Ja, välkomna. Tack. Det känns som att det finns ungefär 1,5 miljon små saker i det här huset. Det är ju så. Jag sparar och har alltid sparat saker. Jag har aldrig kastat bort något. Oj. Har du några favoritsaker? Går det att singla ut någonting? Nej. Jag har bara det jag behöver. Ja. Det händer att människor då säger, visst har du mer än du behöver. Så du kan alltid argumentera för dina grejer, kan man säga. Om jag frågar dig, varför i hela fridens namn har du den här? Då kan du argumentera för varför det finns. Jag tycker mycket om plåt. Plåt och plåt. Varför har du valt att vara ungkar i hela livet? Jo, när jag friade så sa de nej. Och det tog jag som liksom... Och efteråt har jag förstått att jag är alldeles för självständig. Jag fortsätter att äta på samma tallrik. Du äter på samma tallrik utan att diska den, är det så? Ja. Om du först äter gädda och sedan korv så blir det smaksätt. En stänk av gäddan i korven. Det är helt nytt. Va? Det har jag aldrig hört någon som gjort förut. Det beror på att för många har gift sig. Jag har aldrig förstått att någon människa inte är likadant som jag. Det är bara ett konstaterande. Ja. Alla är som jag. Ja. Ni är som jag. Ja, jag önskar att jag är som jag. Tyvärr inte, jag målar ju inte mina julgranar, men det är bara en liten del av din personlighet. Det var ju mycket mer påtagligt. Du får hänga upp en sån här och tända. Får jag det? Ett loss? Ja. Du måste tindra också. Måste jag tindra också? Ja. Ja, hur gör man det egentligen? Ska man se lite... Hörru, det vet inte jag. Det kan man inte lära sig. Jag ska försöka tindra. Ja. Med ögonen då, eller? Ja, just det. Tindrar jag nu? Hörru, det tror jag du tindrar till, va? Tycker du det? Gör han inte det, va? Ja, det är ju en vacker syn. Ser min kompis så här tindrande, har jag nästan hand. Ja. Kan du tindra en gång, Karl? Det verkade tindrigt. Jag tycker det verkar tindrigt. Ja. Du är mycket, mycket
Intressant man. Och sympatisk, Carl. Jag hoppas du blir glad när jag säger det. Ja. Tack så hemskt mycket för att vi fick tillbringa tid med dig. Tack så hjärtligt. Ja. Tack för att du finns, som vi säger. Tack själv. Ja. Tack så hjärtligt. Oj, där åkte myggan också. Du vet låten Have You Ever Seen The Rain med Creedence Clearwater Revival? Det är en fantastisk låt. I wanna know, have you ever seen Det är ju en helt otrolig låt. Ja. Men väldigt många bartrubadurer har förstört den låten genom att sitta och sjunga den i barer och på afterski och så vidare. Ja. Jag vill hävda att alla människor som har använt uttrycket kulturpersonlighet har på samma sätt devalverat det. Ja. Låt Carl Braunerhielm alone vara en kulturpersonlighet. Eller som, sådana som han åtminstone. Det finns inte så många med det. Vi kanske kommer att träffa några fler i den här serien. Det kommer vi göra. Ja. Hela den här programserien går ut på att träffa med folk som har bizarra intressen. Ofta, många gånger. Ja. Här har vi en man som heter... Göran Alby. Göran Alby heter han, minns han. Ja. Han kan hålla andan väldigt länge. Han har som hobby att inte andas. Mm. Han har kanske sett det stora blå några gånger.